Hej allesammans och välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra en mix av Margareta testar och jag har tittat för mycket på TikTok testning. Jag ska nämligen testa att göra contour med fake tan. Alltså spray tan tänkte jag säga, nej, brun utan sol. Och att säga att jag är livrädd, det är att det liksom undersell it. Det blir säkert kanonbra. Jag har tittat i alla fall massa på TikTok. Jag är numera officiellt beroende. Och där är det jättemånga människor som lägger contour med brun utan sol. Och det är vad vi ska testa idag. Perfect. Jag fick hem, eller nej, jag fick massa grejer när vi var på DC Expo. Det här är ett nytt märke. Brun utan solmärket som heter Mr. och Mrs. Tanny. Jag fick fyra grejer med hem. Det är exfoliating shower gel. Det är whipped tan mousse. Det är clear tan mist. Och det är foamy body butter. Jag har gjort min hudvårdsrutin redan. Och nu tänkte jag, jag har försökt använda lite produkter med typ silikoner och sånt. Och nu tänkte jag helt enkelt att vi ska kontora. Och det som jag bestämmer mig för att jag skulle testa idag är helt enkelt whipped tan mussen. Jag ville bara visa att det här märket är så himla himla fint. Och jag ser fram emot att testa det överallt. Men jag ska helt enkelt ta en pensel, lägga kontoren där den ska vara, gå och lägga mig och sova. Och imorgon bitti så ska jag tydligen vara contoured, snatched. Allt det där. Jag tänkte att jag skulle göra med en svart pensel. Det här är min Kix Wide Contour. Jag tänker att den blir trevlig att jobba med. Och sen är den svart så att jag tänker att brun utan solen inte stainar. Skulle vi ha någonting att lägga brun utan solen på? Jag har en liten handduk här som jag hade förut bara när jag gjorde lite swatches. Frågan är om jag ska liksom spruta ut på den här. Jag är i alla fall livrädd, men jag tror att det här kommer bli roligt om inte annat. Så jag kommer alltså kontora mer brun utan sol. Så jag har helt enkelt sprutat ut lite brun utan sol här på min lilla handduk, för jag vill inte ha på händerna. Zoomar in i lite grann och sen så kör vi bara. Vad är det värsta som kan hända? Jag kör som sagt med penseln. Åh, beautiful. Vad gör jag ens? Kommer lägga hela vägen här uppe. Jag vet att det finns såna här typ tanning drops och så för ansiktet. Men jag ville ha ett mer snatch, naturlig look. Nej men jag bara skojar. Jag ville ha att det skulle synas ordentligt liksom. Jag ser också till att få upp det ordentligt i hårfästet. Så att det inte blir som en rand liksom. Det har man ju lärt sig. Det är bra, jag ska tvätta håret imorgon så det här blir perfekt. Men gud, vad har jag gjort? För övrigt så luktar den här busen jättegott. Oftast, det tycker jag att jag har, jag är inte så jättevan busare då, men det tycker jag ofta att jag hör när folk gnäller och pratar eller recenserar eller whatever. För utan sol, jag ska ta ut lite till. Så är det alltid så, den luktar illa, den luktar gott. Du vet så. Den här luktade väldigt, väldigt gott. Åh herregud. Jag vet inte heller riktigt hur mycket jag ska lägga, för att det här är ju med color guard i, alltså så att man ser vart man har det. Och jag vet inte hur mycket för mycket är. Eftersom jag inte brukar busa mig. Jag måste nog gå in lite mer här i hårfästet kände jag. Suckar ni eller tror ni att det blir bra? Ska jag lägga lite här också? Åh herregud. Ah, ja. Whatever. Am I beautiful? Jag gör så, eller jag, som sagt, jag har ingen aning om hur man busar. Jag har typ inte gjort det så mycket. Och jag vet inte när det är för mycket liksom. Men jag tänker i värsta fall så får jag ju bara lägga på mer smink så att det här inte syns. Förstår ni? Tycker ni jag är fin? Och jag tänkte ju som sagt att jag skulle ha det här på mig hela natten. Kanske är det ett misstag. Undrar om jag borde läsa på den här. Okej, okay, man ska ha på den 4-8 timmar. Så jag antar att jag har den över natten. Och så får vi helt enkelt se. Men så här beautiful är jag. Vad tror ni då? Så att nästa check-in, ni kommer få se hur det ser ut innan jag tvättar av det. Och när jag har tvättat av det imorgon bitti. Så får vi se helt enkelt hur det blir. Jag är... att säga att jag är lite rädd är en underskattning.
Men det blir nog bra. Vi syns om 8 till, jag skulle säga snarare 12 timmar, för att klockan är 8:20 just nu. Så jag antar att jag kommer ha den här tills jag går upp i morgon bitti. But we'll see. That's contour. Jag ångrar allt. Klockan är nu ganska prick 9. Jag har precis vaknat, alltså så mycket som att jag inte ens varit och kissat än vaknat. Jag har bus på hela händerna och sånt, för jag sover ju liksom så här. Och det här ser vi inte, alltså nu har jag inte tvättat av det då. Det här är så jag ser ut nu efter, ja det är ju typ 12 timmar då. Och vi ska tvätta av det. Jag ska gå och duscha, eller jag ska först ta ut min hund och sen ska jag gå och duscha och tvätta håret och så. Jag ville bara komma på här och säga att jag tänker att vi testar med lite wipe och ser vad som händer, hur mycket som försvinner. Förresten har jag fått en jättestor finne precis här, alltså det har inte med, och här, det är inte busen tror jag, utan... Åh gud, mycket försvinner, tack gode gud. Åh herregud, det är ändå mycket kvar. Åh, vad har jag gjort? Åh herregud, i alla fall hela mina händer är helt bruna. Och gud, mycket försvinner, tack gode gud. Tack gode gud. Det här är bara baby wipes alltså. Och det här kommer inte, jag ska ju gå och duscha. Så att det här, alltså mer kommer säkert att försvinna. Men oj, jag tror att det här kan bli helt okej. Vi får se. Mycket verkar i alla fall försvinna. Men jag går och duschar och sen så får ni se det här när jag har tvättat ansiktet och allt, för jag ser det kommer en nytt hela tiden liksom. Och så får vi se hur det blir. Oh sweet lord. Nu har jag duschat, jag har fortfarande blött hår som ni ser. Vad har jag gjort? Det funkar. Om vi säger så, det funkar verkligen. Jag tror kanske att det här kommer se lite bättre ut typ. Jag tänker typ framåt sommaren, när man kanske är ljusare i ansiktet, för att man till exempel använder högre SPF i ansiktet än på kroppen. Och därför tar det lite längre tid liksom. Du blir ju fortfarande solbränd, eller du får ju fortfarande en bränna liksom. Men det tar bara lite längre tid när du har väldigt hög solskydd. Jag tänker typ då, eller när man har väldigt lätt smink typ. Hade jag jämnat ut det här nu med typ kanske lite typ tinted moisturizer, eller alltså bara lite färgad dagkräm liksom, då tror jag på det här. Pannan tycker jag ser rätt okej ut. Jag vet att jag vet inte riktigt hur det ser ut i film, men näsan näsan. Och alltså den här ser kaos ut tycker jag, för att rodnaderna liksom gör att allt det här blir bara, och så är jag lite extra röd för att jag precis har varit i duschen liksom. Den här också, det här kommer, nu kommer det ju se ut som att jag har fel foundation färg när jag är, så jag vet inte om jag tycker att det här var en bra grej eller en dålig grej. Oavsett så funkar det. Jag vet inte riktigt, jag kanske får testa att göra om det. Jag har fått några finnar här sedan igår. Jag vill bara säga det att det är inte brun utan solen, för det är på ställen där jag inte har brun utan solat, utan det är mensfinnar. Jag vill bara säga det. Spontant så tycker jag bra om den här. Jag ser fram emot att testa hela, eller den här över hela kroppen. Färgen tycker jag också är jättefin. Den är inte orange och den är inte heller grön liksom, utan den är jättefin i tonen. Så att jag ser fram emot att använda den här som den är. Men sweet lord, jag som hade tänkt att filma idag, så måste jag förklara i den videon varför jag ser ut som jag gör i startgrejen. Men det känns helt okej ändå. Så ja, det funkar. Rekommenderar jag det? Nej. Jag måste nog säga att jag gör nog inte det. Jag tror nog att, alltså som sagt, återigen, om du är mycket ljusare i ansiktet än på kroppen till exempel, och du vill bara skulptera lite, absolut. Och sen tror jag också att det här är också något som funkar ännu bättre om man har väldigt, väldigt babyskin. Alltså om man inte har rodnader och sånt som gör att det ser fläckigt ut. Så absolut, då tror jag på det. Så tack så mycket för att ni tittade på den här videon, och hoppas att ni tyckte det var kul med lite TikTok-testa-hacks. Så syns vi igen förhoppningsvis väldigt, väldigt snart. Hejdå!